Jag får lägga på musik här för att det ska bli någonting att titta på. Så det här är ju tråkigt. Ja, dags att ge sig ut i kylan i maj. Vi firar jul i maj nu. Sverige enligt EU ska fira jul i maj. Min fru är japanska, så det brukar bli Jansson och det brukar bli köttbullar. Men det är ända och så lite sushi. Trisslott är ju kul. Det är därför jag ville göra det här. Det här är tung reklam. Det är lite speciellt. Är det tack gud vad bra det är. Det roligaste sättet i hela mitt liv. Det blir lite mycket för man bara känner så här. Ja, det är lite mycket faktiskt. Jag kommer ihåg precis, det var ungefär när jag flyttade från Sverige, det blev Triss väldigt populärt. Det kom 85-86, så det är 30-årsjubileum. Därför är det kul att göra det. Bra jobbat! Bra jobbat! Härlig förmiddag! Ja, det jävligt bra, som en julklapp gick det. Första gången jag har du jultomt eller?